Rikemansgetto, för kedjor av guld. Det är fortfarande kedjor, människor är fortfarande fängslade. Statusjakt och girighet, illusioner av frihet som kräver levande liv. Säg mig varför, varför vägrar du hjälpa din broder? Säg mig varför, varför står vår värld nu i brand? Några går hemlösa, några går hem. Mörkret faller över oss alla igen. Och jag kan inte blunda för vad som sker när de bygger sina rikemansgetton. Stå still, upp med händerna. De säger det är en demokratisering. Var finns den rättvisa det talas om i dessa rikemansgetton? Kan någon garantera något? Folk lider, men vem dikterar villkoren på den hårda asfalten? Finns mycket resurser, så mycket liv. Men lidandet förblir om grunden som byggs på är instabil. Men här på marken, marken, tror vi fortfarande på varandra. Här på marken, marken, ja, besök den ibland. Några går hemlösa, några går hem. Mörkret faller över oss alla igen. Och jag kan inte blunda för vad som sker i dessa rikemansgetton. Stå still, upp med händerna. De säger det är en demokratisering. Så många hungriga och så få mätta här.